Fofo, det är en munter lösdrivare som ideligen önskar hjälpa alla, men som ofta krånglar till det. I varje avsnitt möter han den rovgirige boven Gogo i olika förklädnader och den överväldigande matronan Mimmi som Fofo tycker är underbart vacker. Varje kassett innehåller 8 olika avsnitt och det finns 3 stycken att välja på. Följ med på Fofos spännande äventyr.